Pirrig. Jag ser att taket är nere. Orden man kommer. Svider. Stoppa. Pirrig. Det är två. Alltså det går att ta kort på den sköldpaddan. Så fick jag slå sköldpaddan. Där slår sköldpaddan. Slå sköldpaddan. Jag missade. Mycket energi när man hoppar. Två steg. Sitt för att hoppa. Stopp nu. Fastare för lite damm. Passa till dig. Pit. Tämä on ruka. Mä tämän saaren. Vite.
peak. Her fizikal kantareler peak yaptı. Sıra. Kötü bir şey. Ay asla böyle. Ya da plakat gol. Plakat gol. Plakat her gol. Fakat her gol var. Hallan oraya. Dilem ne satar? Dilem ne satar? Dilem ne satar? Kolekse hallan oraya. Deli şans. Glömde som har lyst. Pissigt. Jag tror att han gång som vill ha skit. Hang in her brother. Sälja det rakt på den. Stor.
Ahora más arriba. Mira, Sampana. Mira, canta de Kandeler. Kanta öyle bir hava. Voy a ver. Doctor, se le hemos.
White out. I'm not out of it. I have to go igår. Daily challenge. Jag glömde faktiskt bort det. Glömde bort det såklart. Plocka unga. Plocka hallon. Can't. Thank you.
Pit David. Collectibles from God. Pit and store. But I am Rons. Put the waypoint on. Sen ska jag in på GTA ikväll och göra en rolig grej. Try hard från ingen chans. Nu gjorde jag igår en try hard leftare. Jag fick mig aldrig kill mig. Jag fick ingen kill mig. Jag kom off video. Yeah.
还好了还没人还不是嗨为啥？哈哈哈！哪里去了？Trädet. Man kan inte skriva här något. Skriva här så man hittar vad man ska gå dit och dit, där finns det. Det är svårt. Vi fann lost jewelry. Lost jewelry in a tree. Besides basement here. Häst, byt runk. Så har jag hans 30%. Titta. Runt. Det är hästar. Det är nya hästar. Kanske köpa, kolla här. Enkelt. Jag har ju offer för en revolver.
Termina, termina. Sveti Bženica. Får inga pengar kvar. Som en lilla. Titta! Titta! Får inga pengar kvar. Titta. Där vill jag ha, fan. Där vill jag ha. Där vill jag ha. Det här var det. Det här var det. Köp häst. Det här var det. Det här var det. Ja, så mycket. Ta dig resten då. Sitt resten. Ta dig resten då. Det är fint också, fint. Titta! Det här är fint. Svart. Titta! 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 Se hur väldigt häst jag hade. Här är fina. Han har en vit.
미쳤어요. 하피네스. 하피네스. 저게 피처. 뮤세 말입니다. 그래 뮤세. 나보고 피다. 나보고 피다. 피다. 나보고 피다. 오 피네스 말고 미니엔스 말고 미니엔스 했어. 니가 설라 피다 팡 피다고 해야 되겠죠. 팡을 뒤쳐 피트 뒤쳐 아, 미래가 미래가 속도 하나 더 하나 더 있나 딱 그래서 봐서 나와 니가 군이야. 니가 피다. 소들. 니가 소들. 피다. 피티. 오. Det är vi. Det är upplåst. Alligator. Det är vi. Och här var det här. Price. Och här var fina grejer. Vilka fina. Så. Fina salarna. Det är vi. Pitti jag fick lite. Ja, fina sådana. Så var det ut. Fint sådana. Pitti jag fick lite. Pitti jag fick lite. Här bra. Låser. Låser. Pivet. Pizza vite.
demasiado. Es alguien que no sea, ¿no? ¡Pero mira! ¡Fan svikte! ¡Fan svikte! ¡Fan svikte! ¡Fan smart! ¡Fan svikte också! ¡Fan svikte fel också! ¡Fan svikte! Fanns vi inte fel också, titta. Vad fint. Vaya para allá. Tá bom, tá bom. Okay. Så blir det mat i hästen. Пить.
आउँछ त्यो भित्रमा. हेलो वर्स Kristen. Et donc ça. Yes. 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 Yeah.
是啊，从人干。 Sanfin. He's one of the golfer. Svampar, titta, pit. Svampar. Pit. Oh, no. Yeah.
一定要打。 Pleasure to have you.